Ja, en väldigt vanlig åkomma hos kvinnor är urinvägsinfektioner. Ja. En del har det om och om, och om igen. Ja. Urinvägsinfektioner är egentligen den näst största infektion som finns hos människan efter övriga luftvägsinfektioner, så det är väldigt vanligt, mm. särskilt hos kvinnor. Det finns hos män också, men vi koncentrerar oss på, på kvinnor. kvinnor. och Det är mer vanligt på grund av kvinnans anatomi bland annat, mm. att, att det, urinröret är väldigt kort på dem så det ligger väldigt nära slidan. Slidan ligger väldigt nära analöppningen så då blir det bakterierna tillförda mm. in i urinröret och upp därifrån till om, om man, hur Vad är det för symptom? Jo, vanligaste symptom är ju att det svider och gör ont när man kissar. Man får ont vid, runt omkring blygdbenet, det området längst ner. Sen är det att man kissar väldigt ofta. och Man kan få väldigt bråttom att kissa, men det kan vara väldigt liten kiss. Och det kan, urinet, eller kisset ser grumligt ut. Ibland kan det vara blodblandat eller mörkfärgat och luktar illa. Mm. Och sen också kan vara mild feber eller frossa. Mm. Och då börjar man ju söka hjälp. och Då tar man ja. en sån här bakterietest. Ja. Det är det är antingen stickprov eller för det man gör det en odling. Nu är det är så mycket med antibiotikaresistens. Och allting. Så man, förut gav man på någon antibiotika mm. som antibiotika. Man visste det var en grupp antibiotika som man gav mot urinvägsinfektioner. Men nu ska man odla för att man får rätt svar på vilka bakterier man har och vilken medicin den är känslig mot. Och då får man behandling. Om vi tittar på den teckning som du har gjort, mm. här så kan man se att det finns olika typer. Ja. Den ena är undre och den andra är övre. Vilken är vanligast? Ja. Det är den som är nedre urinvägsinfektion. och då är det Urinvägarna, som är urinröret och blåsan, som man ser. Det är en nedre urinvägsinfektion. Övriga är ju urinledare, och som är sällan drabbas, med njurar. Mm. Om man inte behandlar urinvägsinfektion och det fortsätter bli kroniskt, då kan det klättra upp via urinled urinledarna och drabba njurar. Det är inte bra. Så att då är det antibiotika ändå som man ska ha? när det är en Ja, man kan... för jag har blivit rekommenderad mm. Tranbergsjuice mm. utan socker. Drick två liter, så kommer det. försvinna. Och det ja. gjorde det. Ja. Och då är, det att juice är bra, eller framförallt tranbärskapslar som mm. är dubbelt så effektiva mm. för att undvika upprepade urinvägsinfektioner. Vissa får kronisk det betyder gång på gång. På gång de får, då måste man göra en ordentlig utredning med att titta in i blåsan med en kamera så att det inte finns något polyp eller sten eller något sårbildning eller, att man, eller någon missbildning. Och sen att man röntgar. med kontraströntgen, Då ser man urinledarna och njurarna. Men mina symptom och, äh, försvann. Dina symptom försvann. Det, Var jag frisk då? Eller kan Nej. Det bakterierna bakterierna inte... var ja, säkra går inte bort med tranbärsljus. Mm. Det är en profylaktisk behandling. Det är inte en behandling för förebyggande. Förebyggande. Mm. Och det är ingen behandling för själva urinvägsinfektion. Då måste man ha en antibiotika. Så om fibrian. man är en sån person som får eh, regelbundet eller får ofta får mm. urinvägsinfektioner, mm. som ju många får... Ska vi titta på vad man, hur man kan förebygga ja. det? För Det kan man ju faktiskt göra utan mm. mediciner. Vatten. Drick mycket vatten, kissa ofta. Och när man kissar, se till att du tömmer blåsan ordentligt. Och skjut inte på när du känner trängningar. Många man ska inte hålla sig. Nej. Då växer bakterierna. Mm. Man chans för rogund. Torka och, sig framifrån. Ja. Hygien. Hygien. Ja. Hygien är ja. väldigt viktigt. Och Då måste man tänka på att hålla sig rent i underlivet och att man torkar från mm. framåt. Mot baken. Kissa efter och, samlag? Ja. det är Många som får faktiskt eh, urinvägsinfektion efter de har haft samlag. Då är det en vanlig problem. Och då måste man försöka undvika med att man kissar direkt. Man skörjer av, och så då strålen ska vara, och vattenstrålen uppifrån ner. och sen... Om det ändå kommer, återkommer den här infektionen då kan man ta en tablett antibiotika. I samma, man måste med sin gynekolog eller husläkare. Och då kan man ta en antibiotikatablett direkt efter samlag. En en bara. Man har ju lärt sig att man måste äta en hel kur. Men Nej, man kan, man kan I det här en. fallet, uh -huh. när det är upprepade. Och Absolut. sen är det det där tranbergsextraktet som finns då i kapslar. kapslar. Receptfritt. Receptfrit. Ja. Och det kan man köpa från hälsokostaffärer. Uh, Men ska man alltså. äta sånt uh, bara regelbundet ändå, är det Nej. bra? Nej. Nej, och bara om man har upprepade ja. och För det finns ju många som har fått kroniska infektioner gång på gång och det är väldigt jobbigt. Och särskilt Kvinnor efter klimakterium som har väldigt dåliga slemhinnor eh, på grund av estrogenbrist i blåsan. De är väldigt tunna, sköra och Då är det lokala östrogen som gäller. som bygger upp slemhinnorna och deras motståndskraft. också. Och då slipper man det. Är så många Men om man, om man då inte har symptom så kan man ändå ha bakterier? Menar du? Ja. Det finns ett tillstånd som är ju att man har bakterier, men inga symtom. Mm. och uh, asymptomatisk uri heter den. Och då behöver man inte ta antibiotika. Därför bakterierna finns där i så låg grad, mm. så de ger inte något problem. Mm. Ja, det var många bra tips, Rika. för att mm. Det går att uh, göra ganska enkla saker. Absolut. Så förebygger man. Ja. ja. Och, uh, sen, så fort som man får den här infektionstecken, man måste söka hjälp, särskilt om det är övrig Därför att mm. då, det, ja, det då ont, är det, liksom. det kommer plötsligt man har hög feber, man har frossa skakningar, man har ont i flank, betyder i midjan, höjd, i ryggen, och på sidorna. Absolut, det måste man. Tack, Nej, inte, inte gynekolog, akuten. Akuten? Jag har inte gynekologen? Okay, ja, som okay. behandlar dem. Ja. Och annars så kan det gå upp i njurarna? Det ja, tidigare. Mm, det, är, det i njurarna mm. Över, äh, är i njurarna då. Urinvägsinfektion är i njurarna, och då är det farligt. Därför då måste man behandlas, mm. för det kan gå i blodet. Man kan få blodförgiftning. Mm. Så då är det inläggning Sök och hjälp, och helt enkelt, ja. framförallt om det är den typen av smärtor och feber. Tack så mycket så länge. <laughs> Varsågod. Vi